Ja, idag är det den 11 mars. Oj! Sen. Adam och jag, vi har kommit hit till Gina. Hon skulle åka till doktorn. Johnny och jag skulle till Andreas skola. Hon skulle ha möte om henne. Hej Linus! Hej! Hej! Adam är och hälsar på dig. Din nya kompis. Är det din? Det är bebisens medicin. Titit. Titit. Ja. Så gott. Upp. Säg något annat, han får ju skrika så. Mm, jag säger ja. Det är jävla konstigt. Kan de inte förvarna en? Det ska komma så pang, boom. Mm. Så är det. Nu eller aldrig. Mm. Det är jobbigt nu med tårarna och sånt där komma fram. Jag rinner ju inte. Har sovit ju. Mm. Nu är det den om man har dörren stängt och hör man inte när han bara mojnar till sig heller där i någon liten... Nej. Han är inte med. Då hade vi inget kokat vatten.